Hallå där ute i YouTube, det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna till den här videon. Jag ska bara lite snabbt berätta det att jag lever och frodas, som ni kan se och höra. Och jag vill bara ge en liten uppdatering, och det är att jag vill hålla på med detta. Jag vill verkligen hålla på med detta. Så jag håller på att förbereda och planera och kalkulera och allt vad det nu heter. Och här har ni ett steg. Det här är en mikrofon som jag precis har köpt. Väldigt liten och söt. Och den här uppdateringen är lite också för att testa hur högt jag måste prata. Hur bra ljudupptagningen är på den här mikrofonen. För att jag är inte direkt känd för att prata så högt. Nu vet jag inte alls hur högt jag pratar, för att jag har ju de här i just nu. Så vem vet, jag kanske sitter och skriker, vem vet. Aha. Men det lär jag ju märka sen. Jag har tänkt att Pokémon Leaf Green och Phoenix Wright Ace Attorney kommer vara som vanligt. Det kommer inte vara någon större skillnad på dem. Förutom då mikrofonkvaliteten. Nice. Så att men annars så ska de vara som de är. Och sen när de väl är färdiga, då känner jag att då kan jag liksom lite så här, en liten soft reboot som det kallas. För det finns vissa saker jag vill ändra lite grann. Och sen känner jag att jag är inte 100 nöjd med kvaliteten på mina videor. Jag tycker inte de har varit tillräckligt bra faktiskt. Nu har jag hört, alltså sett vissa kommentarer så här att jag är bra och så vidare, och tack så mycket. Jag, alltså från hjärtat, jag uppskattar det faktiskt väldigt mycket. Men jag har svårt att liksom ta till mig det. Ta till mig komplimangerna. Förlåt, jag är lite ringrostig på det här, men när jag väl kommer in i det igen så kommer det nog inte vara så farligt. Förlåt. Ni vet, vinter, kallt ute. Nesan rinner lite. Så att, men det är det jag vill säga, att jag håller på. Jag sätter inget specifikt datum för när jag ska börja igen. Därför att jag befinner mig i ett läge just nu där jag känner så här att sätter jag ett specifikt datum och sätter press på mig själv att då ska jag ladda upp det. Det blir inte bra. Det blir inte bra, nej. Utan nu tar jag min tid, förbereder allting till wow, vad jag är tankspritt idag. Ha, inte klok som en uggla. Nej. Ursäkta ringrösten, alltså. Det var ett tag sedan. Jag blir bättre, jag lovar. Jag ska bli, jag ska inte ge upp förrän jag har blivit jättebra. Men det var det jag ville säga, att jag håller på att förbereda för fullt. Jag skriver ner anteckningar till Leaf Green och jag har laddat ner allting jag behöver igen. Skaffat ny mikrofon och lite sånt. Sen har jag tänkt att snart ska jag ladda upp en video om ett projekt, eller vad fan man ska kalla det, som jag håller på med vid sidan av. Som bara är till för mig personligen. Det har ingenting med YouTube att göra egentligen. Lite kanske, men inte så mycket. Men jag ska prata mer om det i en annan video. Att ge han i darling. Så, ja. Tack för kommentarer jag har fått medan jag var på. Jag kan prata, jag lovar. Så, tack så mycket för kommentarerna ni har lämnat. Alltså, en av anledningarna till att jag kommit tillbaka nu och att jag inte gav upp, det var faktiskt på grund av era kommentarer som ni har gett, typ. Som på förra avsnittet av Leaf Green, vilket var sommaren 2017. Nu är det februari 2019. Tjohej. Jag har varit borta en liten stund. Och jag vet inte vad som hände där. Jag bara, jag känner inte för det. Jag var inte sugen på att spela in eller någonting. Alls. Min motivation var liksom nere i golvet och vände.
Men en av de sakerna som plockade upp mig från golvet då, det var era schyssta kommentarer, typ: åh, du är tillbaka, åh, jag ser fram emot det, åh, vad jag har längtat, och så bara, vi behöver dig och allt sånt. Tack. Det känns faktiskt jättebra. Det känns bra att veta att det finns folk där ute som tycker om mig, trots mina fel och brister. Det låter så hemskt, men trots att jag själv inte är nöjd med kvaliteten på mina videor, så är det alltid trevligt att veta att ni är det. Det är väldigt förtjusande. Det går bra, jag lovar. Gamla hedliga Coca-Cola sviker hon aldrig. Haha. Och kom ihåg, barn, gör inte som jag gör. Drick inte. Nej, fy. Attans, fy, fy. Om ni dricker cola så kommer jag med den där vattenflaskan och bara psh, psh, styck hissemiss. Så att låt bli. Det är inte bra för er hälsa och så vidare. Men barn gör inte som man säger. Barn gör som man gör. Haha. Nej, men förlåt att den här videon blev lite så här märklig och konstig. Jag är ringrostig. Det här är bara en liten uppdateringsvideo. Och sen är jag sjukt slö nu. Alltså, jag är en sån människa som blir slö av väder. Inte av vädret i sig kanske, men av dåligt väder däremot. Wee! Och titta där. Det är alldeles grått ute. Det syns inte så tydligt för att jag använder datorns inbyggda webcam. Och den är värdelös på grund av att den här datorn är 7 år gammal. Och ljus. Det är så grådaskigt ute. Jag har en lampa tänd där. Jag har vita väggar. Och nej, jag kan inte ändra färgen på mina väggar. Därför att jag bor i en hyres. Förlåt. Men jag lever, jag frodas, jag mår bra. Jag har fått min motivation tillbaka. Jag håller på för att jag köpte en mikrofon för att den här mikrofonen är dessutom noise cancelling, vilket innebär att den ska fokusera på min röst och ljud runt om. Poink! Bara snurrat därför att jag är en husrätt med papperstunna väggar, så ja, ibland kan du komma lite ljud. Nej. Vi får hoppas på att det här fungerar, vet du. Rar. XD. Så. Det här är glad så som säger tack för att ni har tittat. Hej då.